Du är nu fast i en parallell värld, helt ensam, det finns inga ljus som fungerar och fönstren är ritade med mystiska röda kors. Hur tar du dig därifrån och tillbaka till vår värld? Det ska jag berätta nu i del 2 av den koreanska hissleken. Du befinner dig nu på 10:e våningen och du måste nu göra följande. Gå tillbaka till samma hiss du kom ifrån. Det kan vara svårt att hitta tillbaka till hissen. I vissa fall kan du känna dig rätt förvirrad och nästan som att du har glömt bort vilken hiss du åkte med. Försök bara hålla huvudet kallt och gå mot den hissen som du tror att du kommer ifrån. När du går in i hissen igen så trycker du på knapparna i samma ordning som du gjorde när du påbörjade leken. Du trycker knapparna direkt efter varandra och detta ska resultera i att du hamnar på 5:e våningen. Om den unga damen står kvar i hissen så får du absolut inte vid några som helst omständigheter prata, titta eller ta kontakt med den unga damen. När du är på 5:e våningen, tryck på knappen till den 1:a våningen. Om hissen börjar åka upp mot 10:e våningen i alla fall, så är det viktigt att du trycker på nödknappen så att hissen stannar innan du når 10:e våningen. Om detta skulle ske, börja om igen och tryck på knapparna i samma ordning som du gjorde i början av leken. Om du tryckt på knapparna i rätt ordning så kommer hissen åka till den 1:a våningen. När dörrarna öppnas på 1:a våningen, se dig omkring noga. Om du ser någonting som är avvikande eller konstigt, stanna i hissen. Börja om igen och klicka på knapparna i rätt ordning. Om allt verkar normalt, gå då ut utan att vända dig om. Lämna byggnaden direkt. Du ska nu ha lämnat den parallella världen och vara tillbaka i den normala världen. Men det kan vara svårt att urskilja vår värld med den parallella världen. Ta dig därför en ordentlig titt på fönstren på byggnaden bakom dig. Och se till att det inte är några målade röda kors på fönstren. Tog du dig ut?